visar igen. Peter Forsberg naturligtvis inte särskilt lycklig. Jag måste säga, jag tycker inte musiken på början. Han är så jävla dålig. Jag viker på domaren. Ja, han är så jävla kass. Jag ska dra på hennes smäll. Det är sant. ...1994 bar Peter Forsberg sitt Modo till final mot Malmö. Men efter att Foppa och kompani vunnit de två första fighterna vände rutinerade Malmö på serien och vann tre raka matcher och SM-guldet. Något som fick det att brista för 20-årige Forsberg. Jag måste säga, så grymt musiken på början. Han är så jävla dålig. När man i stridens hetta innan pulsen har gått ner 10 sekunder efter slutsignalen reagerar på det här sättet... Det tycker jag är okej. Du biter på domaren. Ja, han är så jävla kass. Jag ska inte dra på en smäll. Det är sant. Nej, jag har inte fått någon smäll av Foppa. Men just då kanske han ville ge mig en smäll. Peter Forsberg naturligtvis inte särskilt lycklig. Han är inte van vid att förlora. Han har ju vunnit nästan allt. Jag har sagt det hela tiden. Jag ångrar väl lite grann sådär. Men man gynner matcherna och... Ska vara helt allvarlig, jag har inte sett de där matcherna efterhand heller, om han var dålig eller inte, om vem som hade mest powerplay eller inte, det kan jag inte säga, jag har inte sett det. De har ju sina mål i powerplay, det är det som avgör. Han har ju nivån när de har gjort sina två mål, då har ju nivån successivt och då är det svårt att komma in på mål för oss. Min uppfattning är inte att jag går Malmö några fördelar. Men när jag var på isen så tycker jag absolut inte att vi hade fördel av domarna de två, tre sista matcherna i alla fall. Sen har jag ingen aning så där. Det fick jag glömma bort det där. Men visst kommer det upp, det är alltid någon som nämner det där. Och jag kommer ihåg 94, nu knäckte klubban. Sen ser vi en ilska och lite grann är det här styrkan hos Peter Forsberg, man ska bli förbannad. Och sen är det klart, med de ögonen och med det utspelet som Peter gör så smäller det ju till i magtrakten hos mig med den smällen som jag har fått. Jag måste säga, så grymt musiken på början. Han är så jävla dålig. Du biter på domaren. Ja, han är så jävla kass. Jag ska dra på en smäll. Det är sant. Jag tror det var flera dagar efteråt som jag såg det i något sammanhang. Så jag såg det inte i någon form av direktsändning eller på någon direkt-tv eller något sånt där. Däremot så ringde jag hem från hotellet på kvällen till min hustru och hon hade ju sett det och berättade om det då. Det är klart att man, när man kommer hem och man ser det löpsedel och man börjar fundera vad tänker andra om det här och så. Men för mig så har det liksom aldrig varit någon stor sorg. Jag har aldrig tagit illa vid mig runt omkring det här. Och Foppa, nästa gång vi syns så ska jag ge på dig en fet smäll. Och det är sant där då.